välkomna. Det är måndag och idag så är vi faktiskt på Tekniska museet. Vi är här tillsammans med min mamma. Hon är här med 5 barn, ja. Som ska sluta i deras grupp. Yes. Eller i 3 grupper, ja. Alltså 3 kollegors grupper. Så hon är här med 5 utav de äldre barnen som ska sluta för den här terminen och börja skolan. Så då brukar de åka iväg på något roligt. Och då hängde vi med. Så då hängde vi med. Jag började leka. Så nu är vi här helt enkelt. Jag har aldrig varit här, så det ska bli jätteroligt. Så ni får hänga på idag, tänkte jag. Är det roligt? Ja. Vad har jag varit? Vem är jag nu? Vem var jag innan jag klev in? Jag var här, Bin. Vilken bra berättarröst. Verkligen inlevelsefull. Det här är... Hur ska vi göra? Det var en dag för länge sedan. En man. Nu är det matpaus för Lycke, så vi ska göra ordning lite mat till henne innan vi går vidare. Hon är alltid stelben. Lycka är ju en stor tjej nu som kan äta själv. Hej, duktiga kicken. Vad gott. Vad gör du, Adi? Tittar du? Vad ser du för något då? Jag vet inte att jag kan byta mig. Får jag inte filma dig? Varför inte då? Jaha. Är det kul här, barnen? Ja. Ja. Oj, en läska. Mamma. Jag tror att jag ska göra saktare. Vad är grejen? Du ska uppnå någonting. Jag kanske ska läsa vad som är. Bojen är vi. Ja. Och ju mer du drar den, ju mer energi skapar du med genom de här lamporna. Kämpa! Kom igen, älskling! Här hittar mamma saker som hon hade när hon var liten. Gulliga äggkoppar. Ja. Eller var du liten? Ja, ja. Det var jag. Du vill inte att du avslöja din ålder? Nej, de var från 20-talet. Absolut inte. När det stod 1960? Ja, då hade vi sådana. Men då är de inte från 20-talet. Nej. Det är de inte. Jag har varit lite orolig. De är från 1970 då, mamma. Ja, från 70. Ja, vi ska inte avslöja din ålder. Grönsaker. Och så finns det skinkalos. Gör så. Snygging. Snygging. Mm. Jag tror det finns såna här bygggrejer där också. Man kan vara som en byggarbetsman. Ja. Tror jag. Det är bra byggare bomb. Mm. Göra så här nu då. Mm. Kanske. På en knapp. Här, kan jag stå och bara dra med den? Det är svårt. Så. Wow. Det är riktigt gammal. Sitt sig så roliga leva annan i kläder. Det här är ju från 25. Jag
tyckte den här var oergonomiskt att ha barnet så här långt ner. Ja, men verkligen. Synd att det inte finns en för 60, för jag låg i något liknande. Ja. Så mamma måste ju lägga in och sånt där. Men kolla, det är så här prislappen kvar. Men gud, titta, den är häftigt. Alltså kolla mjölkpaketet. Vilket osmidigt paket. Tänk att ha det i kylskåpet. Vilken plats du skulle ta. Det är så roligt att kolla här. För de har verkligen tagit fram väldigt, väldigt gamla saker. Och så jämför de med nya, moderna saker. Då inser man hur jäkla smidigt var det just nu. Jag vill titta bara här på symaskinerna. Hur syr man med den här? Lite smidigare med en sån. Det kanske är din nya karriär, Felicia. Ja, kanske. Man tjänar väl bra pengar som lastbil. Jag vet inte. Grävmaskins. Oj, oj, oj. Wow. Nu ska vi till Megamind. Jäklar! 85! Det är någonstans då? Ja! Hon skulle... Jag såg hon inte där ut. Var det du? Jag bara, det där kan inte vara Abbe. Nu ska jag testa och se hur rörliga är det ju. Ja. Nej, jag har inte börjat. Man kanske bara ska dra fram armar. Har jag börjat? Ja, man ska göra sådär. Du ska alltså sitta rakt med ryggen, tror jag. Alltså, hit så bort ska man få. Alltså, vadå? Nu ska jag och KP tävla i rodd. Vem tror ni vinner? Upp till bevis. Så ser det ut. Snart vår tur. Okej, okay, jag vet inte vad man gör. Åh, oh, vad kul! Alltså, vi försöker inte ändå. Nu ska jag gå in i skrikrummet. Här inne kan du skrika av dig och samtidigt mäta hur du låter. Okej. Okay. Det hände ingenting. Dagens högsta 129. Vänta. Det här ska vi göra om. Nu ska vi göra på riktigt. Är ni beredda? Ah! 27. Va? 27? Jävlar vad dåligt. Va? Nej, 40. Ja, men alltså det stämmer. Det måste vara på 100 decibel. Men hur kan man nå 129? Hur kan man nå 129? Ja. See you later. Alltså det är kolsvart här inne. Alltså nej, Kristoffer, jag blir rädd. Nej, vi går in nu bara. Fortsätt inåt. Ah, ja, men gå in. Det är ingenting.
Jag ser. Snart kommer det. Gå bara. Gå. Gå vänd dig om. Hör mig. Vänd dig om. Så. Gå till vänster. Ja, rakt fram. Ja, men, jo. Nu är det någon där. Det är något där. Sluta på mig. Alltså, vet du hur läskigt det var? Oj, jäklar. Vad skojar du? Jag snurrade ju jättemycket. Nej, det hände ingenting. Vad gör du, Andy? Ritar nu. Du ritar? Skissar. Skriver du något då? Byggchef eller något. Är det roligt här? Vad vill du ha? Svara byggmästaren eller? Vad vill ni ha? Jag vill gärna ha en Coca-Cola. Nej, det var han. Jaha, såklart mamma inte får vara med. Nu ska vi ta en fikapaus och det är så himla roligt med Adelie. När vi är med, vissa gånger med mamma och alla dagbarnen, då är det coolt ibland att vi är med. Idag är det en sån där dag att hon vill inte ens att vi ska vara med. Det är så pinsamt att mamma och pappa är med. Hon skriker åt oss när vi ens kollar på henne, eller hur? Fick du igen en puss? Nej, hon skrek. Jag hörde skriket. Det var inte en puss, det var en kram. Det är pinsamt med mamma och pappa idag, helt enkelt. Är det pinsamt att mamma och pappa är med? Ska vi åka hem? Nej. Vi får vara med ändå. Det var ju snällt. Men hörni barn, vad har varit roligast idag hittills? Grävmaskinen. Och jag vet inte. Tyckte alla att grävmaskinen var roligast? Ja, och spelet. Mm. Och spelet. Den slår om spelet, eller? Och skrika och bygga. Fick inte ni ont i halsen av skriket? Jag fick jätteont i halsen. Hinna komma ut? Nej, jag tror ni blir inlåsta. Nej. Nej, jag tror de vill inte ha oss här. Nej. Om de ser att några är kvar, då kastar de ut den. Ja. Då säger de så här, nej men vad gör ni här? Ni måste ju åka hem. Då ser du så här. Är det? Va? Och sen så har de, jag tror att de har såna här larm också. Så att de, när någon rör sig här inne, då tjuter det. Ja. Så då märker de att de är kvar. Så ni behöver inte vara oroliga. Då låter du så här, liksom så, som en sån här björnvåne. Det låter precis samma sak. Ja. Fast till en annan våne. Precis, en annan sak. Om vi blir instängda. Men jag bryr mig inte. De verkar vara rädda för att bli instängda här idag. En annan ville ju bli instängd när man var liten. Nu ska vi åka hem och jag ska åka kommunalt hem för första gången med allihopa. Ja, det är första gången med vagn och allting. Kristoffer har åkt till jobbet nämligen. Nej. Första gången jag åker kommunalt med både Lycka och Adelie tillsammans. Så det ska bli spännande. Tack för att ni kollade. Vi syns igen på söndag. Hejdå!